Äldreomsorgen i Sverige har hamnat under blixtbelysning nu under pandemin, och en rad strukturella problem har blivit tydliga, som till exempel brister i samordningen mellan kommuner och regioner, låg personalkontinuitet i verksamheterna och bristande tillgång till medicinsk kompetens. I december förra året så meddelade regeringen att man tillsätter en utredning för att föreslå en särskild äldreomsorgslag som bland annat ska definiera vad äldreomsorg faktiskt är. Olivia Wigzell, till vardags generaldirektör på Socialstyrelsen, har utsetts till särskild utredare och ska slutredovisa sitt uppdrag i juni nästa år. Och vi är väldigt glada över att ha med oss Olivia här idag, om än på länk. Och därmed har den här möjligheten att bjuda in till ett dialogmöte om utredningen. För det är ju som sagt drygt ett halvår kvar till utredningen ska lämna sitt slutbetänkande. Så idag blir det en möjlighet att diskutera och lyfta sånt som utredningen inte får missa. Så välkommen till dig, Olivia, och kul att du är med. Med oss för att diskutera hur äldreomsorgens förutsättningar kan förbättras genom en ny lag så har vi också Paula Blomqvist, som är docent i statsvetenskap vid Uppsala universitet. Eija Herman Aktell, som är avdelningschef för vård och omsorg i Skellefteå kommun. Martin Engström, hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Halland. Och också Elisabeth Valenius, som är ordförande för Funktionsrätt Sverige. Varmt välkomna också till er, och väldigt roligt att ha med oss här idag. Jag heter Gabriella Kirikko Willstedt och jobbar som forskningsledare här på SNS, och jag kommer att leda dagens samtal. Och det här samtalet ingår som en del i SNS forskningsprojekt Vårdens och äldreomsorgens organisering och finansiering, som fokuserar just på hur det offentliga åtagandet kan se ut och hur det ska finansieras. Och ni får gärna läsa mer om det projektet på vår hemsida sns.se. Till er som deltar här på plats så kommer det såklart att finnas möjlighet att ställa frågor, och då signalerar ni enklast att ni vill ha ordet genom att räcka upp handen. Och ni som deltar på länk kan också ställa frågor, och det gör ni genom att skriva i det här lilla fältet som ni ser i er webbläsare under filmen som ni tittar på. Och då kommer min kollega Adrian att hjälpa till att läsa upp de frågorna här i rummet. Så vi börjar mötet med att Olivia Wigzell presenterar utredningens uppdrag och arbetet hittills. Så jag lämnar helt enkelt över ordet till dig. Varsågod, Olivia. Tack, Gabriella, och god morgon. Jag hör ett litet eko. God morgon allihopa. Och jag är hemskt glad för att vara här och kunna diskutera den här äldreomsorgslagen med er och med en väldigt kunnig panel. För att det är så att även om det bara återstår ett drygt halvår så har vi fortfarande möjligheter att väga in synpunkter och, som du sa, Gabriella, då, viktiga aspekter som inte får missas nu när vi har den här historiska möjligheten och historiska förutsättningarna att vård och omsorg till äldre är ändå högt på agendan. För så är det ju inte alltid. Och jag tänkte visa några bilder bara för att illustrera det här uppdraget och vad vi har hört under dialogen och var vi står idag. Tack. Vi kan växla till nästa bild, för jag tänkte hoppa direkt in på att den här utredningen, den är ju en ledning. Hur ska lagen se ut? Och regeringen har redan bestämt sig. Vi vill ha en äldreomsorgslag. Vi vill ha förtydligad lagstiftning på hälso- och sjukvårdsområdet som säkerställer god tillgång till medicinsk kompetens för äldre. Och utredningen ska ta fram förslaget på den här nya lagen. Regeringen har också bestämt sig att den nya lagen, den ska ligga som tillägg till socialtjänstlagen, som är en ramlag på övergripande nivå, och därmed har regeringen också indirekt sagt att den här lagen kan inte vara en detaljlag. Den måste också befinna sig på en ganska hög nivå för att man vill lämna ett utrymme till kommuner att forma verksamheten efter lokala förutsättningar. Men bilden är också till för att illustrera att idag får vi synpunkter. Om det blir så att regeringen vill gå vidare med det här betänkandet så kommer det remitteras. Så småningom blir lagrådsremiss och proposition gå till riksdagen för beslut, och sen
är det ju ett tag mellan beslut och ikraftträdande också. Det här kan ju ta i vanliga fall, och Paula får väl rätta, men säger statsvetare, 5 till 7 år. Så det är ju en lång process, och det är en poäng att ha en dialog under den här processen. För genom den här dialogen som har varit nu, och medvetenheten och kunskapen om vård och omsorg till äldre, så har ju vi, det har ju satt igång ett utvecklingsarbete, inte minst ett samarbete mellan kommuner och regioner som har kommit väldigt långt på grund av de här strukturella bristerna vi identifierat. Jag tänkte helt kort ändå, eftersom alla har inte haft skäl att fördjupa sig i direktivet även om det gått ut innan, berätta om det på nästa bild. Det är ett uppdrag på två ben, och det ena benet är ju att ta fram den här nya äldreomsorgslagen som ska komplettera socialtjänstlagen. Och det andra, det är ju att utöver det ta fram vad regeringen kallar för en nationell omsorgsplan, och där är man inspirerad av läroplanen, och man kan se omsorgsplanen som ett stöd för att verkställa lagstiftningen som befinner sig på lite mer högre nivå då. Och den här omsorgsplanen, där har vi inte bestämt ännu var i normeringshierarkin där hamnar, vid en förordning som det ser ut för läroplan, är det en föreskrift eller är det någonting annat, men det som står i direktiven är att det här ska vara ändå ett stöd till verksamheterna för att arbeta med kvalitetsutveckling och tolka bestämmelserna i regelverken och se med stöd av den här nationella omsorgsplanen hur det faller ut i just den här verksamheten. Och den andra benet är på nästa bild, och det är ju hela allt det viktiga som handlar om hur man ska säkerställa då tillgången till medicinsk kompetens om man är en person som har insatser och stöd från äldreomsorgen. Och vi här är lite mer specifikt då från regeringens sida att titta på om det ska införas en ansvarig för medicin, för rehabilitering i varje kommun, och ska man införa ett krav på att det ska finnas en sjuksköterska på varje särskilt boende, och ska också insatserna för läkarens sida, ska det ansvaret flytta från region till kommun, ställer sig regeringen frågan i direktiven. Och så går jag vidare till nästa, bara för att berätta om att upplägget här, det är ju att vi vill ha en mycket bred dialog med er och med andra, och vi har en stor och bra expert- och sakkunniggrupp, och vi har också 3 bra referensgrupper som vi har valt att bilda, för att perspektivet är så, det ser olika ut om man tittar på det här. Om man är en brukare eller närstående anhörig så beskriver man situationen och strukturella bristerna och förutsättningarna också för den delen på ett annat sätt jämfört med professionsföreträdare, jämfört med politiska företrädare. Och politiska referensgruppen, det är en representant från varje riksdagsparti. Det hänger i sommar och det kommer ett val några månader senare. Och ska man investera i lagstiftning är det långa processer, och såklart vill vi se om hur politiska partierna tänker om det här. Och de har många ambitiösa program på det här området, och vi vill ju se vad finns det där som vi kan fånga i en lagstiftning. Och så har vi en rad olika viktiga möten, inte minst med forskning och utvecklingsverksamheter. Utöver det så har vi det här som ni ser på den här bilden som kallas för hälsolabb, och det är ju för att vända på hela processen, inte börja med att fråga vad ska vara en lagstiftning, utan vad ser ni för trösklar i vardagen som anhörig, som brukare, som personal, som enhetschef eller socialchef. Och vad ser ni för styrkor där vi kan ge bättre förutsättningar? Och de här dialogerna är ju så förutsättningslösa, så här får man ju se var man landar. Och vi bedriver det här arbetet tillsammans med kommuner och regioner i 3 län och verksamheter i 3 län. Och det är ju, för alla er som har arbetat med det här, är det ju det otroligt givande, för det här får upp nya frågor på agendan som du inte har fått förut. Och vi hoppas kunna koppla det här till nationella omsorgsplanen. Och då vill jag gå till kort vad vi har hört i våra dialoger. Tidplanen vill jag ju säga också, att vi har haft massa dialoger på våren, vi fortsätter med dem under hösten, och sen nu under våren så måste vi ju jobba mer på och slipa på förslagen, för lagstiftning till det hör ju exakt formulering i bestämmelserna, att du ska ha förarbetena på plats, att du ska ha konsekvensanalyser, innebär här nya kostnader, vad betyder det ur olika perspektiv,
att du måste relatera till befintlig lagstiftning också. Så det här behöver ju vi ägna, vi har ju börjat med det här redan, men fortsätta med aktivt under våren. Och sen kommer jag till vad vi har hört i dialogerna. Och då vill jag börja för den här så att säga, glädjande änden eller roliga änden. Att svensk äldreomsorg har väldigt mycket bra i sig också. Och det vill ju vi lyfta fram och förstärka genom de här lagstiftningen och förstärkt hälso- och sjukvårdslagstiftning. Och till exempel så är vi bra på det hälsofrämjande förebyggande ändå. Om man tittar i det stora hela i alla fall. Och i alla fall om man frågar en enskilde, så det är många, många fler svenska personer som anger att de har mycket mindre begränsningar i vardagen till följd av funktionsnedsättningar i hög ålder än om man jämför med den genomsnittliga EU-medborgaren. Och samma sak, hur många decennier av våra sista decennier som vi lever utan funktionsnedsättning, så ligger vi mycket, mycket bättre till än den genomsnittliga EU-medborgaren. Det här vill vi förstärka. Vi har mer att göra, mycket mer att göra, och det visar våra egna data också. Men vi har ett bra utgångsläge. Personcentrering har vi jobbat länge med också. Men hur får man då slå igenom? Jag såg Elisabeth att du hade också sagt det här, att det här finns ju inte i realiteten överallt. Till exempel så har man ju kataloger av vilka insatser man erbjuder inom äldreomsorgen på många kommuner. Men man ska utgå från individens behov, inte vad man har för olika, vad man har för insats, och att individen ska anpassas efter insatser, det ska vara tvärtom. Och det är ju det här personcentrerade. Kunna fortsätta sina rutiner, kunna fortsätta sin vardag i alla åldrar av livet i så stor utsträckning som möjligt. Och sen har vi ju välfärdstekniken, där vi ser att det pågår massor inom kommunen. Om man tolkar det positivt så är det mycket innovationsarbete på gång. Tolkar man det mer negativt så har vi svårt för ett breddinförande. Så hur kan vi med lagens hjälp förstärka de här goda förflyttningarna som vi är på gång i? Sen går jag över till bristerna på de andra två bilderna. Och här ser ni bristen, och det här har ni ju, känner ju igen från SNS forskningsprojekt och från diskussionerna som har varit på tidigare seminarium. Det är brister i hälso- och sjukvårdsuppdraget, med tillgången till olika kompetenser, med kontinuiteten. Man kan mäta det i form av patientsäkerhet till exempel, i teamet, samarbete. Och för en enskild så kan det yttra sig alldeles för många gånger att man har råkat ut för fallskada eller trycksår eller undernäring för den delen. När vi tittar på det här med strukturmått så ser vi att variationerna är enorma på det här området också. Att 0-100% av personer som har hemsjukvård i kommunen då får förebyggande insatser på undernäring, trycksår, munhälsa. Så det är 100% av alla som bedöms ha risk för det här i vissa kommuner, men 0% i andra. I Säbo är det ett spann mellan 5-95%. Och det är inte här vi talar om när vi pratar om att man måste kunna anpassa till lokala förutsättningar och behov. Det här är ju mer, alla måste ha bra rutiner på det här området för att jobba med undernäring, munhälsa, trycksår för grupper som har en hög risk. Så här måste vi upp och ha en bättre likvärdighet. Ledningsfunktionerna behöver stärkas, men också i regionerna. Och insatser behövs också för att regionerna ska leverera avtalade läkarresursen. Och här ser vi att ganska entydig återkoppling, undantaget från vissa politiska partier ändå, att vi inte ska titta på att flytta huvudmannaskapet så att kommunerna får ansvar för kliniska, för att handahålla läkare i det kliniska arbetet, utan vi ska se hur man kan förbättra samarbetet mellan region och kommun och förtydliga vad regionens ansvar är. Det är inget andrahandsansvar, utan man har samma ansvar för god läkartillgång för personer som har vård och stöd från äldreomsorgen som man har för andra personer i samhället. Och sen finns en otydlig bild av socialnämnderna. Och så går jag på nästa bild. Och vi ser bristande likvärdighet när det gäller inom omsorgen också, och stora brister i kvalitet. Ett mått som är mycket omtalat är det här kontinuitet, att man i genomsnitt under en 14-dagars period möter 15 olika personer från personalen, att det kan leda till otrygghet. Här är en variation mellan 7 olika personer under en 14-dagars period till 23 olika individer. Såklart är det här kopplat till möjligheter att behålla sina rutiner och få individcentrerad vård.
Stort ansvar för att på de anhöriga och det är välkänt också, inte bara för samordning utan också för att be eller så att säga, utkräva insatser. Och utmaningar med att det finns olika kulturer, och det vet jag också att ni diskuterat. Men många framför också att nationell omsorgsplan kan vara ett stöd. När Socialstyrelsen frågade chefer, första linjens chefer inom äldreomsorgen, då fanns det ett enormt engagemang. Viss personalomsättning, men de flesta sökte jobb igen som är chef inom äldreomsorgen. Så det fanns lusten och viljan att stanna kvar här. Men vad man efterlyste var ju också gemensamma mål och vad är kvalitet och hur kan man arbeta? Och det tycker många att ja, men kanske en omsorgsplan kan vara ett stöd där. Och jag bläddrar, ska spara lite tid så jag hoppar över nästa. Och så hoppar jag över den också, för jag behöver de sista 3 minuterna till den här bilden som beskriver att i den grå bubblan ser ni socialtjänstlagen. Äldreomsorgslagen ska komplettera socialtjänstlagen, så att allting som finns i äldreomsorgslagen, det måste hänga ihop med socialtjänstlagen, men det är en förtydligad lagstiftning och regeringen vill ha förtydligad lagstiftning för man tänker att ökad tydlighet är viktigt för den enskilde, var och en av oss, för anhöriga, för brukare, för förtroendet också för äldreomsorgen i samhället. Man vill ha likvärdighet, alltså likvärdigt tillgång till god omsorg men man vill också lämna det här spelutrymmet, så att det här kommer inte vara bestämmelser där man skriver att en chef ska ha x medarbetare. Men det kan vara bestämmelser som betyder att en chef ska ha förutsättningar för ett nära ledarskap. Och sen när man utformar det, det får man titta på i kommunen och så kan man detaljera det här i det som ligger i grå fyrkanten underst, nationella planen för vård och omsorg. Och då har vi lagt i den mörka bubblan också alla de lagstiftningspaket vi kommer lägga i hälso- och sjukvårdslagstiftningen. För vi tänker att vad man vill gärna ha från verksamheterna, det är ju en plattform där man ser vad man ska göra både utifrån hälso- och sjukvårdslagstiftning och socialtjänstlagstiftning. Ofta är det samma personer som kanske också ger ett läkemedel och ger omsorg och som vill ha det här samlat. Så vi ska se om vi kan samla det, inte i nationell plan för omsorg utan nationell plan för vård och omsorg. Och helt kort då, äldreomsorgslagen, ta med oss vissa mål från socialtjänstlagen som är extra relevanta. Titta på om vi kan lägga till och ha formulerat så ett förslag, ett mål om just det här hälsofrämjande och förebyggande arbetet som är så viktigt just för att kunna ha ännu fler år med bra funktionsförmåga i vardagen. Vi har bestämmelser om kvalitet. Det kan handla om kontinuitet, om säkerhet, om individperspektivet, närstående stödet också där vi förtydligar samordningsfrågorna, första linjens chefer, uppföljning. Så just nu så är det bestämmelser på ett antal olika områden. Sen ska inte vi bryta ner det här i nationella planen för vård och omsorg, men vi kan illustrera hur det kan se ut. Om man pratar om kontinuitet så kan man till exempel i lag säga att kontinuitet ska beaktas när man organiserar verksamheten som kommun och socialnämnd. När man lägger organiserare eller resurssätter i en nationell plan för vård och omsorg, där kan det stå att kontinuitet är väldigt viktigt i schemaläggning. Då bör man tänka på att den enskilde, jag som slutperson, inte ska behöva möta 23 personer under en 14-dagarsperiod. Så här ungefär kan man jobba med lag på lite mer övergripande nivå och sen hur man verkställer lagstiftningen i en sån här nationell plan. Vi kommer såklart ta med oss målen om självbestämmande och integritet. Och äldreomsorgslagen ska inte inskränka, den gäller utöver all annan lag. Till exempel rättighetslag som LSS, den går alltid före. Om man tittar på hälso- och sjukvårdslagstiftningspaketen i den mörka bubblan, då ser vi över alla ledningsfunktioner. Vi kommer att titta på ett förslag, eller vi har ett förslag om kommunens medicinska ledningsfunktion som ska ansvara inte minst för samordningen och att det bör finnas nod i regionen för patienterna i den kommunala vården. Att kommuner och regioner ska göra en gemensam plan för primärvården, det är ett förslag från en tidigare utredning vi tar med oss. Att vi ska använda i större utsträckning
individuell plan, det som kallas för SIP i vardagligt tal, överallt för att förenkla och för att förtydliga SIPen, närståendes möjligheter att delta, vem som tar initiativ, att man alltid ska ha en SIP om man skrivs in på, eller om man flyttar till särskilt boende eller skrivs in i den kommunala primärvården, att SIPen är också, eller individuella planen som det heter i lagstiftningen, ska innehålla mycket mer förebyggande och rehabiliterande insatser, ses över och uppdaterad, för även när jag är och gör en operation, då får jag, återfår jag hälsan efter det. Så det är inte ett fallande plan vi pratar om, utan precis som i alla åldrar så får man se det här som ett dynamiskt perspektiv. Det är inte ett sluttande plan. Det kan vara det sista perioden vi har i livet också. Och sen så tänker vi titta på alla avtalen vi har gjort det, som regioner och kommuner har. Mellan när det gäller läkarresurserna, hur de ska ingå i teamet, hur de ska jora, hur de ska handleda, hur man ska behålla den här kontinuiteten och kunna finnas i teamet på till exempel boendet. Där kommer vi se, det finns avtal, de är ju inte öppna som en lagstiftning. De är inte kända inom kommunerna heller. Så de bästa delarna där kan man lyfta in dem i lagstiftningen. Och så har jag en bild bara för att säga att utredningen kommer inte lösa allt. Det finns jätteviktiga utredningar här som är på, har varit på remiss. Sören Öhmans om gemensam dokumentation, socialtjänst, hälso- och sjukvård måste gå vidare. Så att vi ska inte lägga stopp, utan vi plockar delar där man ser att man inte gått vidare. Fast omsorgskontakt, kan vi införa det för alla verksamheter inom äldreomsorgen. Och inte bara för hemtjänst, personer som har hemtjänst som den utredningen föreslår. Så att det finns mycket att plocka här och mycket kommer rulla på. För det här, äldreomsorgen är just nu turligt nog ett utvecklingsområde. I praktisk vardag och i regioner och kommuner och på nationella planet. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Olivia. Då tänkte jag bara inledningsvis börja med att du nämnde ju det här med liksom befintlig lagstiftning och att ni såklart ska förhålla er till den. Men jag tänkte också bara, kan du förtydliga vad gäller just alltså ansvaret för hälso- och sjukvården? Visst är det så att där har utredningen liksom uttryckligen uppdrag att inte ändra någonting vad gäller liksom regionernas respektive kommunernas ansvar så som det ser ut nu? Har jag förstått det rätt då? Inte ett uttryckligt uppdrag att vi ska flytta huvudmannaskap. Vi har ett uppdrag som alla utredningar har, eller många har för oss, se över om huvudmannaskapet för läkare ska flyttas så att kommunerna tar över regionernas ansvar. Och det var det jag sa, att där har vi landat i att vi tror att det är bättre att vi argumenterar för och emot, men att vi ser ändå att det är bättre att förstärka samarbetet just nu mellan kommuner och regioner. De flesta kommuner har sagt att vi vill inte ha över det här huvudmannaskapet. Vi ser att vi inte har goda förutsättningar för det. Men jag förhåller mig öppen, måste jag säga, som utredare, att vi får se vad vi kan landa, för det här har ju inte funkat tillräckligt bra ännu, så att vi kommer argumentera för och emot, men det finns inget tryck på att ändra det här, och man ser inte att det kommer förbättra situationen. Just det, du ska fråga Adrian, finns det några frågor från de som följer oss på distans? Det finns en fråga från Johan Bygge som jag kan läsa. Ja, absolut. Varsågod. I de flesta verksamheter så gör man ju gedigna kundundersökningar vad man vill ha av en produkt eller service. I det här fallet handlar det om äldre och dels yngre som antingen ser sin kommande ålderdom eller sina föräldrars ålderdom och vilka behov och stöd de har. Hur har den kartläggningen sett ut och sammanställts? Ja, bra. Den gör vi genom de här hälsolabben. Det blir vår kundundersökning där vi tar ett axplock. Sen finns det också det som kallas för nationella brukarenkäten. Den infördes mitten 2006 ungefär, tror jag, någonstans där. Och då bestämde man att alla som har insatser från äldreomsorgen ska få en enkät från nationell nivå. Vi ska samordna den nationellt. Så att jag tror att den går ut 130 000 eller någonting. Det är ju ett bortfall på det här, så man får göra särskilda bortfallsanalyser och det anhöriga som fyller i. Men där får vi se att frågar man allmänt så är ju många nöjda
om man bara frågar allmänt om nöjdhet. Men känslan av otrygghet och ensamhet är det som har stuckit igenom i den här nationella brukarundersökningen. Den bryts också ner så att alla boenden, alla hemtjänstverksamheter tar tillbaka data här och har det i sin årliga verksamhetsutvecklingssnurra. Där man tittar på den här brukarundersökningen och ser då vad är det vi behöver förbättra här och vad har ändrats sedan förra året. Så framförallt används nationell nivå ser vi att känslan av isolering och icke-självvald ensamhet sticker ut och är kopplat till det otrygghet då. Och är det resultatet någonting som alltså, spelar in i er utredning och hur förhåller ni er, alltså, vad ser ni för möjligheter i liksom, ert slutförslag att kunna ta hänsyn till just de här frågorna om ofrivillig ensamhet? Ja, det ser vi verkligen. Man pratar om hälsa, så pratar inte vi om fysisk hälsa bara. Vi pratar om social hälsa, psykisk hälsa, fysisk hälsa. Det är helt kopplat till icke-självvald isolering och ensamhet och mående och depression. Och depression som ibland ses som en del av det naturliga åldrandet, men som inte är en del av det naturliga åldrandet. Utan man ska ha likvärdig tillgång där till bedömning, diagnossättning och behandling, inte bara läkemedelsbehandling utan också terapi. I direktiven så diskuteras ju avvägningen mellan liksom, å ena sidan en frihet för kommunerna att anpassa äldreomsorgen till lokala förutsättningar och att man alltså, ja, men uttrycker det som någonting positivt, men å andra sidan att det också finns problem med bristande likvärdighet och liksom omotiverade kvalitetsskillnader mellan kommuner. Du var lite inne på det, men kan du säga någonting om hur ni resonerar i utredningen just vad gäller avvägningen mellan den här friheten och nationell likvärdighet? För tänker mig också att en lagstiftning som faktiskt bidrar till förändring måste ju också reglera. Liksom. Det kan ju inte bara vara, ja, annars blir det så att säga ingenting av det. Så hur ser ni på det? Ja, men det är en bra fråga och den brottas vi med. Regeringen har ju sagt ett grundvärde att man vill öka tydlighet. Ja, det innebär ju att man reglerar något mer vad gäller föräldraomsorgen. Jag tror ju snarast det är en risk att många förväntar sig den här detaljregleringen. Och eftersom regeringen har sagt att den ska komplettera socialtjänstlagen så har man sagt tydligt att det ska inte vara detaljregel. Det måste bli en övergripande reglering. Men man vill se den nationella planen för vård och omsorg då parallellt. Så att det kommer att lämna jättestort utrymme för kommunerna att anpassa arbetet. Och om jag återigen tar det här med att vi lyfter in förutsättningarna för första linjens chefer, så tror jag att många skulle tänka sig, ja men det sades ju i en utredning från i somras att man skulle ha max 20 medarbetare per chef. Det kan man inte ha i en lag som ska komplettera socialtjänstlagen. Så regleringen blir på en annan nivå. Där kan man, ska man tala om ledarskap till exempel, så kan man säga att det ska finnas förutsättningar för ett närvarande ledarskap. Och sen kan kommunerna organisera så att man har bra stödfunktioner, man har bra utbildning, så man har medarbetare som själv leder sig själv i stor utsträckning, eller man har biträdande chefer eller allt som det kan handla om. Så det är en svår balansgång, för det finns förväntningar åt bägge håll. Men vi måste ha ett förtydligande, så det här tittar vi på. Och jag tar en annan återkoppling. Väldigt många närstående säger att vi förstår inte vad som hände under individuella planeringen. Det gick snabbt, ingen aning vad som sades och vi fick ingenting med oss dokumenterat. Det är bara forsade här. Vad är målen? Vad ska man göra på rehab och så vidare? Och då kommer vi se, kan vi skriva något mer i lagstiftningen som förpliktigar något mer att man, det finns ju redan, men att man behöver avge en skriftlig dokumentation med det viktigaste innehållet så man kan ta med sig det och reflektera över det efter att det här, man deltagit på det här samtalet. Men då kan man inte reglera det heller i detalj, men man kan ändå ange det något mer övergripande. Man kan följa upp i den här nationella planen för vård och omsorg och sen så får man ju titta på hur tillämpas det också. Behöver man justera det här och hur följer, kommer Inspektionen för vård och omsorg följa upp det här? För regeringen vill koppla en tydlig kedja här mellan normering och tillsyn på ett bättre sätt. Och här har man inte haft tydliga utgångspunkter för tillsynen, anser regeringen, utan regeringen vill att tillsynsmyndigheten ska ha liksom mer av en ledstång att hålla sig i när man tittar på vård och omsorg till äldre. Tack. Tack. Då ska vi se Adrian, fast vi kanske hinner med om det finns någon till en fråga. En kort fråga från Ulla Wilman på Miljöpartiet som undrar så här.
Vilken ambitionsnivå om kvalitet finns i utredningen? Är ambitionsnivån nu att uppnå, citat, goda levnadsvillkor? En mycket bra fråga. Där är det så att direktiven anger att vi inte ska titta, det ska komplettera socialtjänstlagen, så man kan inte bryta ut den här gruppen på det viset att man anger att det ska vara något annat än den mycket grundläggande bestämmelse som finns i socialtjänstlagen som handlar om levnadsvillkoren. Men bra att lägga till där är ju att genom att vi förtydligar det här och vill skapa den här kvalitetsresan eller stödja kvalitetsresan också inom äldreomsorgen, så tänker vi att vi kanske ändå lyckas förflytta det här något. Men direktiven är ändå avgränsade åt det hållet. Louise, vill du fylla på här? Helt kort, och Louise Andersson är huvudsekreterare då i utredningen tillsammans med Olivia. Men det som Olivia säger, vi utgår från socialtjänstlagen och den bestämmelse om skäliga levnadsvillkor som finns där, men genom de övriga bestämmelser som vi planerar då att lägga fram i vår lag, så tror jag att vi ändå kan bidra till en ökad kvalitet genom att tydliggöra vad som gäller när det gäller vissa aspekter av de mål och bestämmelser som finns idag i socialtjänstlagen, men där vi kan förtydliga ännu mer vad det innebär i förhållande till äldreomsorgens verksamheter. Mm. Tack. Och får jag säga, socialtjänstlagen inrymmer bland annat funktionshinder som sorgen, och jag tror att ska man se över den bestämmelsen, då bör man göra det samlat. För att om man skulle ta ut en grupp och sen inte titta på de andra, vad betyder det att en har skäliga och en har goda? Så att det här bör man se samlat. Däremot ser vi när vi förtydligar äldreomsorgen, ja, mycket diskussion om socialtjänstlagen utgår från sociala problem. Och den delen av socialtjänstlagen, som den verksamheten som man ska stödja. Och det är ju inte ett socialt problem att behöva stöd och insatser när vi är i högre ålder. Så att här får man ju se, är det här, jag tänker så här, är det här början på en resa, att man börjar se över helheten. Men nu har regeringen inga sådana planer, utan det ska komplettera SoL. Tack, vi har en fråga här också från publiken, så du får gärna presentera dig och berätta var du kommer ifrån. Ja, hej, Stefan Svanström från Attendo. Jag tänkte bara kort fråga, den här utredningen tillsattes ju som ett svar på den första delrapporten från Coronakommissionen. Och de har ju sedan dess kommit med en ny delrapport där de har lyft fram lite andra slutsatser egentligen än de preliminära slutsatser som drogs i den första delrapporten. I vilken mån har det påverkat utredningens inriktning och uppdrag, och vad har ni dragit för slutsatser av de nya rönen från Coronakommissionen i delbetänkande 2? Bland annat liksom storleken på äldreboenden, sjuksköterske-tillgången och kontinuitet i personal. Ja, men mycket. Kontinuitet i personal skyddar ju mot smittspridning likväl som det skapar en trygghet och en förutsättning för personcentrering. Det finns ju ett konkret förslag från kommissionen, ja, precis som att det ska finnas en sjuksköterska på varje boende. Det tittar vi på, så ser vi vad talar för, vad talar emot. Men om man vill ha målet att man ska få en snabb bedömning, slippa undvika bara besök på akuten nattetid och helger, ja, vad behöver man då för bemanning? Storleken på särskilda boende, det kommer vi inte gå in på. Definitivt det här med tillgången till medicinsk kompetens. Vi kommer inte specifikt titta på frågor om smittspridning, men vi kommer ju så nu med den här kunskapen vi har om krisberedskap, så måste du i all vardag, löpande vardag, ha ett krisberedskapsperspektiv också. Du kan inte bara tänka för det normala, därför det kommer komma värmeböljor. Vi har säkerhetsfrågan med som en del i lagstiftningen. Säkerhet har att göra med, inte nationell kris eller global kris, men det här med frågan till exempel om att larmen är kopplade till el som kan gå ner, som är den yttersta säkerheten. Vad betyder det i krisberedskapstänk? Så att vi kommer ha ett krisberedskapsperspektiv med också. Tack. Vi tar en sista fråga och sen återkommer vi till frågorna i panelsamtalet. Du får också gärna presentera dig och berätta var du kommer ifrån. Mats Sundbom, för detta vd på Silverlife. Jag vill gå tillbaka till det här med läkarinsatsen. För att, om den är på kommunen eller på regionen har jag ingen synpunkt på. Utan det är mera kompetensen i sig. Tittar man på läkarutbildningen idag, så är utbildningen i geriatrik ganska perifer.
Tittar man på attraktiviteten i att vidareutbilda sig som specialist inom geriatrik är inte hög. Vi ökar antalet äldre, vi har större behov av äldreomsorgsboenden, vi behöver fler läkare, men det vore väldigt bra om man på något sätt kunde öka attraktiviteten eller öka kunskapen inom geriatrik hos läkarna. För att det är inte bara en läkare man behöver, vi behöver en läkare som kan geriatrik och multisjukdomar, för de flesta, 100% av de som bor på vårdboenden är sjuka. Ja, jag kan inte mer än instämma till fullo. Och här är ju någonting som regionerna uttrycker brist på också överlag. Både specialister i allmänmedicin och specialister i geriatrik. Så oerhört viktigt. Det är en fråga också som är kopplad till Nationella vårdkompetensrådet. Som har nu ett speciellt uppdrag att titta på just tillsammans med Socialstyrelsen. Hur man kan öka attraktiviteten, behålla, stimulera specialistutbildning för allmänläkare. Men det behöver vi motsvarande på geriatriker. Vi kommer ju, vårt uppdrag är ju avgränsat till lagstiftning. Men det här är ju sånt som vi måste beröra och vi har redan berört i när vi beskriver problem, lägesbild, vad vi behöver i mer allmänna termer. Men vi kommer inte att reglera läkarutbildningen här, men jag håller helt med om att vi skulle behöva mer av den här kompetensen, högre attraktivitet. I alla våra samtal med vårdcentraler får vi höra att det kanske är den gruppen som befinner sig mest tillfälle på vårdcentralen eller som är mest nyanställd som har ansvar för särskilda boenden. Vi vill att det ska vara tvärtom, att det ska vara de mer erfarna och den bästa kompetensen som går till de patienter som har störst behov, som det ofta kan handla om. Mm, ja, men vi har ju med oss en hälso- och sjukvårdsdirektör i panelen sen också, så vi kanske återkommer till den frågan. Tackar för presentationen och frågestunden, och så skulle jag vilja välkomna Paula och Eija upp på scenen. Så om Paula, om du ställer dig närmast mig, och sen Eija vid det andra bordet. Och skulle jag även vilja välkomna in Martin och Elisabeth med bild. Och om vi börjar med dig, Paula, du är docent i statsvetenskap som sagt vid Uppsala universitet, och din forskning handlar främst om välfärdspolitik och de sociala tjänsterna, så fokus på skola, sjukvård och omsorg, och på senare år kanske specifikt äldreomsorg. Så om vi börjar med dig, vad ser du som de främsta liksom strukturella problemen i äldreomsorgen som en sån här lagstiftning liksom behöver förhålla sig till, om vi börjar där? Men man kan ju säga att en stor utmaning för äldreomsorgen i Sverige och alla länder, men kanske speciellt Sverige, det är ju den här uppdelningen mellan vård och omsorg. Att äldreomsorgen måste båda ha en komponent av medicinsk vård, och samtidigt finns ett stort omsorgsbehov. Och i Sverige har det då blivit så att olika lagar reglerar de här sakerna inom samma verksamhet, och dessutom en uppdelning då mellan olika huvudmän, kommuner och regioner. Och jag skulle säga att det kanske det ändå det är som enskilt största utmaningen för svensk äldreomsorg. Det är den här nivåskillnaden, dubbelkommandot i lagen och liksom svårigheten att dra gränsen för vem som är ansvarig för vad. Men då låter det som att, alltså, lite grann var man än lägger det här gränssnittet så kommer det vara svårt. Ja, det kan man möjligtvis säga. Men möjligtvis så är det extra komplicerat i Sverige, eftersom det är som gränsen mellan vad som är regionernas ansvar och vad som är kommunernas ansvar, som också då som delvis liksom då sammanfaller också med ansvaret för enligt HSL för sjukvård. Och jag tror att gränsen har blivit extra hård i Sverige. Och sen är det också det här att då som vi kommer att komma in på, det här att läkare bara får befinna sig på ett ställe här. Eller vara anställda på ett ställe. Och då är liksom inte, de får röra sig över den här gränsen. Och det är liksom hur den här rörelsen ser ut blir rätt komplicerat. Men och du har ju din forskning också fokuserat mycket på styrningsfrågor. Och nu har vi pratat mycket om liksom regioner och kommuner. Vi har ju också staten. Ja. Ser du ett, liksom, någonstans att det finns ett behov av liksom, lagstiftningen blir såklart en statlig styrning. Mm. Men liksom på andra sätt att staten går in och styr. Alltså, och i så fall varför och hur? Alltså, ja, men hela den här utredningen som vi nu har hört Olivia presentera är ju ett uttryck för att staten flyttar fram sina positioner på det här området, och på ett ganska kraftfullt sätt skulle jag säga. Alltså, nu säger man liksom bestämt att man vill ha en ny lag på det här området.
Det här är ett område som har karaktäriserats ganska mycket av det som vi statsvetare kallar mjuk styrning. Alltså inte bindande lagstiftning utan riktlinjer, rekommendationer och framförallt överenskommelser mellan staten och kommunerna. Men nu vill man ha en ny lag. Så det är ju helt klart en hårdare form av styrning och en slags markering från statens sida att man vill blanda sig i det här mer. Ja, tack så jättemycket. Vi stannar där och sen så skulle jag vilja vända mig då till dig, Eija Hermann Aktell. Du är vård- och omsorgschef i Skellefteå kommun. Och för de som inte vet det så är ju ni en av SKLs 10 modellkommuner som ska fungera som en förebild för hur äldreomsorgens digitalisering kan se ut. Och jag tänker att vi börjar liksom i det breda perspektivet, för du är verkligen med fötterna i verksamheten. Vad möter du för problem och utmaningar och vad vill du spela in till utredningen? Nej, men jag tänker ju att leva livet bäst möjligt och att jag vill kunna klara mig själv. Det är det Skellefteborna och Sveriges alla invånare vill. Mm. Och vi är ju möjliggörare. Så att jag vill egentligen börja med att när man bara pratar om äldreomsorg så tycker jag det är väldigt förlegat. Jag skulle vilja göra ett medskick att vi ska faktiskt heta vad vi gör och vad vi ger till invånarna. Och det är ju vård, omsorg och stöd till och hälsa, vård, omsorg och stöd. Och det gillar jag i den här egentligen goda och nära vård, omsorg och stöd. Alltså, vi måste börja berätta vad vi gör för att öka kunskapen både i regionen men också hos oss själva. För vi är en egen hälso- och sjukvårdshuvudman och det missar man ibland. Mm. Och det vill jag väl göra och med teknikens möjlighet såklart. Och teknik för mig är ju mycket för självständighet för de vi är till för. Och ny teknik är det ju för oss för vi har ingen lagstiftning som hanterar individer med kognitiv sjukdom i sin livsresa. Och det diskriminerar ju faktiskt helt och hållet den gruppen om man nu gör det som en grupp. För man behöver ju fråga varje individ, varje anhörig, varje god man. Vad är viktigt för dig? Och man säger också om man inte aktivt har motsatt sig teknik som trygghet i sitt hem så är det okej. Okay. Men det här är så subjektivt. Det är jättesvårt för mig att leda mina 72 chefer, 2600 medarbetare och 3000 patienter om man nu ska prata sjukhusspråk. Det är individer som får vård, omsorg och stöd varje dag av oss i en professionell organisation. Men om man tror att vi bara fortfarande ger omsorg, då går man bort sig i äldreomsorg. Mm. Tack så jättemycket. Vi går vidare till Martin Engström som är hälso- och sjukvårdsdirektör i Region Halland. Och som sagt, det här gränssnittet mellan kommuner och regioner, någonting som återkommande diskuteras som ett problem. Utifrån liksom ditt perspektiv, hur skulle en ny lagstiftning kunna underlätta den samverkan? Jag tänker det är ju alldeles uppenbart för alla att det finns en stor utmaning i vården av äldre och sköra. Jag gillar det som Eija säger här om att det finns ett väldigt brett perspektiv man behöver hantera. Jag tänker att det är väldigt viktigt att länka den här lagstiftningen tror jag till hela den diskussion som finns om nära vård i nuläget. Därför att någonstans så är ju hela syftet att man ska kunna leva ett så ska vi säga opåverkat liv som möjligt oavsett sjukdom eller ålder och så nära sin i övrigt normala livssituation som möjligt. Jag tror det är det som vi alla är ute efter. Jag hoppas att den här lagstiftningen ska kunna hjälpa till att adressera en del av de utmaningar som finns av att vi idag, precis som vi var inne på tidigare, vi har ju olika lagar i samma verksamhet och det är en utmaning. Det är antagligen enklare att ha samma lag i olika verksamheter än att ha olika lagar i samma verksamhet. Så jag hoppas att det här är någonting man liksom kan ta till sig och överbrygga. Jag tycker det jag har hört så hör jag många saker som är positiva. Jag tror det är klokt, precis som jag uppfattar att ni är på väg att göra, att fokusera huvudsakligen på vad det är som ska åstadkommas. Och där tror jag att samverkan är en väldigt viktig fråga att trycka på. Sen kanske inte lägga lika mycket fokus på hur, det uppfattar jag att ni snarare vill lägga i en plan än i en lagstiftning. Jag tror det är klokt att separera dem för att Jag tror inte det över tid är bra att hantera hur i lagstiftning. Därför att lagstiftning står ofta väldigt länge och ofta relativt oförändrad. Medan samhället förändras ganska fort. Så jag tycker att det känns klokt med den uppdelningen som ni är inne på.
och att vi då hanterar det här samverkansproven. Sen en liten fundering då ur ett sjukvårdsperspektiv är ju också att ni skulle titta på olika funktioner, vilka funktioner ska finnas var. En erfarenhet kan jag uppleva är att det är ofta svårt när man har funktioner som inte har ett samlat verksamhetsansvar. Om vi har till exempel MAS, ju fler som ett exempel diskuteras, medicinskt ansvarig läkare, rehabiliteringsansvar och så vidare. Samtidigt så har man en chef för en verksamhet. Och att splitta ansvar, jag tror det är viktigt att inte splitta ansvar mellan olika funktioner i detta, utan det måste ju faktiskt vara ganska tydligt vem som faktiskt ansvarar för den verksamhet som finns någonstans. Sen kan det finnas krav på samverkan med olika funktioner. Man kan ha stödfunktioner för att ta det här. Men jag tror det är viktigt att inte splitta upp ansvaret på olika funktioner. Det var några reflektioner kring det här. Tack så mycket. Då går vi över till dig, Elisabeth Wallenius. Du är ordförande för Funktionsrätt Sverige. Om du kanske inledningsvis bara vill berätta vad Funktionsrätt Sverige, vad ni är för organisation och vilka ni är helt enkelt. Ja, precis vilka vi är, ja. Funktionsrätt Sverige är ju en paraplyorganisation för de stora funktionshinderförbunden. Vi har idag 49 medlemmar och det är 400 000 personer sammanlagt. Så och vi verkar ju för de gemensamma frågorna och försöker att hålla ihop Funktionsrätt Sverige då med allt vad det innebär. Och det är ju dels patientorganisationer och dels funktionshinderorganisationer och de som är både och förstås. För en kronisk sjukdom kan ju också bli en funktionsnedsättning. Så att det är vi. Och vad tänker du utifrån det du har hört och också liksom direktiven och det Olivia berättar, vad tänker du att liksom utifrån era medlemmars perspektiv får den här lagstiftningen inte missa och vad är viktigt liksom att ta med sig? Nej, men det är väl viktigt att förstå att det finns personer som har med funktionsnedsättning och lever hela livet kanske med behovet av vård och omsorg från kommunerna. Men ändå kan svårigheten vara att när jag blir äldre så blir jag en person som ändå är lite svår att hantera eller svår att förstå sig på, att man inte har kunskap om funktionsnedsättning. Och det handlar ju om, alltså funktionsnedsättning är ju så brett, alltså från rent fysiska funktionsnedsättningen, då nedsatt rörlighet, till svåra intellektuella eller psykiska sjukdomar. Och ofta så kanske det är just när det är hjärnans sjukdomar som påverkar så är det svårast att hantera. Och där behövs ju otroligt mycket mer kunskap i hur de personerna fungerar eller vilka behov de har eller varför de motsätter sig insatser eller hur man ska lirka helt enkelt. Men det är viktigt att inse att även personer med funktionsnedsättning tillhör äldregruppen. Och så har det ju inte alltid riktigt varit. Många människor har ju inte ens en gång levt till man blir gammal. Men så är det idag och det är positivt. Och jag tänker också på äldreboenden, hur man klarar personer med nedsatt kognition kanske i ett äldreboende. Det kanske inte är så självklart enkelt och det måste lösas. Just det. Ja, men för när vi talade vid innan så var du inne på det. Alltså jag uppfattar dig som att ni upplever liksom att det finns inte tillräckligt stor kunskap idag i hur man liksom möter personer med funktionshinder generellt och kanske ännu mer kognitiva funktionsnedsättningar. Ja, men det är min uppfattning att det behövs mycket, mycket mer kunskap överhuvudtaget. Och det pratar vi om i övriga talare här. Vi har ju pratat om bristen på kunskap, bristen på förståelse. Och då blir det ju ytterligare försämring så att säga. För det här är personer som kanske svårare förstås på, man har det inte i sin utbildning. Och vi pratade om att det var få läkare som är geriatriker och det är också få läkare som verkligen har kunskap i de här områden. Vi pratar till exempel om vuxenhabilitering hos oss, hur viktig den är, och där saknar vi läkarkompetens. Just det, och det är människor som har stora behov av att få respekt och förståelse för sina förutsättningar. Just det. Och sen Olivia var också inne på det, det står ju i direktivet liksom att stärka möjligheterna för både äldres och liksom anhöriga och närståendes delaktighet. Hur ser du på möjligheten att liksom genom lagstiftning stärka delaktighet? Alltså går det liksom att lagstifta fram delaktighet om man spetsar till det lite?
Alltså det är viktigt att det tydliggörs, och då är det också viktigt att tydliggöra vad är delaktighet, när blir jag delaktig? Alltså vad krävs det för det? Det handlar inte bara om att ge information och fråga, utan att liksom, hur fungerar det här för dig? Och att jag verkligen är involverad i det, i vad som händer. Jag berättade för er andra att jag var lite stressad idag, för min mamma kom hem från sjukhus igår och är rätt så förvirrad, och ingen som har pratat med mig om att ja, vad krävs av mig? Och helt plötsligt så krävs det ganska mycket att jag ska dela medicin, jag ska ta hand om henne trots att hon har hemtjänst. Just det. Jag tänker, alltså när du beskriver hur ni jobbar så låter det liksom väldigt mycket som att, men du beskriver som att ni liksom utgår från personen ni har framför er, och sen så får ni lite grann hoppa häck och liksom hoppa över hinder och underhinder och lösa det som lösa de problem som uppstår helt enkelt. Men hur ser du, men det vore intressant att höra mer liksom hur du ser på möjligheten att den, alltså idag, vilka regelmässiga hinder stöter ni på, och hur skulle en ny lagstiftning kunna liksom göra det enklare för att göra det ni gör helt enkelt? Jag tyckte du och Olivia var inne på det här med teknik till fler, alltså digitalt först till fler. Det är ju en lagstiftning som behöver ändras, och det var ju Peter Larssons utredning ganska tydlig med, och den jobbar väl säkert man på med på departementet, tänker jag. Men det, när man nu tar digitalt först till fler, så klart läkare med kunskap, men de kan också vara i Malaga och gå runt på vårat boende eller utifrån individens perspektiv. Vi gör ju så i mångt och mycket i Norrland. Vi har ju en, jag tror, nu var det 78% vakanser i primärvården hos oss. Och jag tror att vi delar den här bilden med många kommuner. Så digital konsultation eller videosamtal eller vad man nu ska kalla det, för att avdramatisera det. En telefon är ju också ett samtal. Men att då göra det via ett säkert system med video, det tror jag på jättemycket. Och sen är det ju denna trygghetskamera som Fritze till exempel hos mig, som säger så här: oj så härligt, nu kan jag se på min värsta serie på natten. Och hon är ju då 94 år och säger så här att oj, kom inte och stör mig, för att inte jag ligger i sängen klockan 12 på natten. Trygghetskameran är ju, vi gör kanske 80 000 tillsyner i Skellefteå på insatstillsyn som är beviljad då på beslutsenheten. Så det handlar också om att berätta berättelserna om teknikens möjlighet, för att vi måste klara av en kompetensförsörjning som är jättesvår. Och då behöver vi också lärcentra, på tal om kunskap och den här, när ni pratar om nationell plan. Jag tror att man behöver ha lärcentra i kommunens regi, för vi har så många medarbetare, och samarbeta med de här kliniska träningscentret på regionen. Därför att vi behöver professionalisera våran resa, och vi har en uppdragsförskjutning. Till exempel har vi nu två respiratorer i individens livsresa i Skellefteå. Och klart, det gör ju att vi måste ställa om till kvalificerad, avancerad och specialiserad vård. Och den resan tänker jag att Olivia, ni resonerar klok kring. Hur kan man förstärka samskapandet i den nära vård, omsorg och stöd tillsammans med primärvården? För vi är primärvården. Jag tänker också angående det här med kompetensförsörjning som du är inne på. Men bolla tillbaka den frågan till dig Martin, för det kom ju också här från publiken, det här med att det är, liksom, det är för få specialister i geriatrik, och man behöver alltså också göra det mer attraktivt för läkare att liksom jobba med äldre patienter helt enkelt. Alltså, har du några tankar runt det? Så här, hur kan man göra det? Alltså, vi vill inte ha de mest nyutexaminerade läkarna som är de som ansvarar för SÄBO till exempel. Går det att göra någonting åt? Ja, det var ju en väldigt öppen och bred fråga som jag tänker den har många ägnat några decennier åt att fundera på, så den är inte helt enkel att besvara. Men det är ju faktiskt så, det får vi inte heller glömma bort, att vård av äldre, det är huvuddelen av den verksamhet som vi bedriver. Jag tror att medelåldern för patienter som ligger på sjukhus idag är över 70 år, så alla medicinska specialiteter, om vi undantar barnmedicin i princip, arbetar mycket med äldre människor. Jag tror jag har inget svar på hur vi ska öka antalet geriatriker, men jag tror att det vi behöver bli bättre på, det är
det är ju, det tycker jag, det är att integrera de olika delarna, för ibland så är säkert en geriatriker som är det bästa, men ibland är det faktiskt också att en internmedicin eller en kirurg är någonting som behövs. Så det viktiga här är väl inte vilken specialitet i fråga det handlar om. Det viktiga är väl att invånaren eller patienten, brukar vem det nu handlar om, faktiskt får det de har bäst behov av, såväl i den stunden som över tid. Så att vi lyckas skapa kontinuitet, och den kontinuiteten tror jag kan finnas på flera olika sätt. Den kan vara personell, det kan vara en person, men det kan också vara en organisationell kontinuitet där det finns ett minne i organisationen, tror jag. Så att när man träffar olika personer så är det inte som att börja om på nytt från början. Och där tror jag det finns lagstiftning också att hantera när det gäller överförande av information och sådana saker, som är otroligt viktigt för att vi ska kunna skapa det här organisationella minnet över tid. Jag är ledsen att jag inte har något mer konkret svar på frågan. Ja, nej, men det är okej. Det var en oschysst fråga kanske. Eja, du viftade innan. Ja, men jag känner, nu är vi tillbaka i äldreomsorg eller vård, omsorg och stöd. Alltså, vi får komma ihåg att kommunerna, vi är ju till för 18 år och upp till över 100. Vi pratar om att vi bara stöttar äldre. Nej, vi pratar om att vi har en kvalificerad vård och omsorg även till en mamma som är 37 år med 3 barn i cancer, vård i livets slut. Hos oss har vi ungefär 4-9 stycken i vård i livets slut varje natt. Och det här är ju i ordinärt boende eller på ett ordinärt boende på ett vård- och omsorgsboende. Man bor ju ändå hemma och vi är gäst i allas hem. Men jag ville säga en sak till om det här med kunskap och läkare. Jag tror på specialistundersköterskor. Och det tänker jag att man ska lyfta upp kring demens- och psykiatriundersköterskor. Och vi har ju i Skellefteå valt att göra en titel specialistundersköterska. Och jag tror att vi är lite först i Sverige, men där uppmuntrar jag verkligen alla andra kommuner att det blir ett jättebra samskapande med geriatriken eller primärvården. Och vi behöver hitta de här nya professionerna. Det finns också psykiatriundersköterskeutbildningen. Och jag tror att för att som sjuksköterska, fysioterapeut, arbetsterapeut och i teamet så behövs vi alla för individen och anhöriga. Mm. Jag vill öppna upp, finns det några frågor här i publiken eller finns det några från de som följer oss på distans? Jag kan läsa upp en fråga som riktar sig till utredningen. Utredningen har tittat på regionernas och kommunernas avtal om läkarresurser. Gäller det avtal om resurser till både särskilda boenden och till hemsjukvården? Du kan ta den frågan, Louise. Ja, nej, men övergripande så är de ju reglerade, det ser lite olika ut på olika ställen, men att det är de övergripande avtalen som reglerar bägge delarna, och sen finns det olika delar och det är lite olika gjort på olika ställen, men vi har tittat på så mycket som vi har fått till oss, så att i princip bägge delarna. Jag tänker också att det här inspelat från Martin tidigare om att liksom inte fokusera på specifika funktioner. Vill ni kommentera någonting om det, tänker Olivia och Louise? Ja, det är ju en oerhört viktig fråga och ett problem. Verksamhetschefens ansvar relativt då, MAST eller MAR. Och precis som Martin säger, man vill helst ha det samlat. Och framförallt är man inte har det oklart. Och det är ju oklart på många ställen. Och här finns det ju också en pågående diskussion på många håll där man tycker att verksamhetschef inte väger in tillräckligt tydligt eller ansvaret för vård, utan bara titta på de delarna av verksamheten som kopplas till socialtjänstlag. Så det här kommer vi se om vi kan komma vidare i, och såklart strävan är ju efter att kunna förtydliga ansvar men ändå ha. Vi är inte inne på att avskaffa MAS, men man behöver se över uppdraget. Och vi ser också att MAS, medicinskt ansvarig sjuksköterska, då, det uppdraget har delat på sig lite, så att det går dels mot att bara titta på, alltså granska fel som har begåtts, eller mer av tillsynskaraktär kan man säga, uppföljningskaraktär, eller att stödja då kunskapsutveckling och den här professionaliseringen som har talats om här i panelen. Så här tror jag att vi kommer nog se att vi behöver, givet att staten vill då flytta fram positionerna som sades då, kan vi ange lite tydligare hur MAS bör inrikta arbetet och hur kopplas det till verksamhetschefens ansvar?
Tack så mycket. Tiden börjar faktiskt rinna iväg, inser jag nu, hastigt och lustigt. Men jag tänker vi får helt enkelt göra så att vi tar ett avslutande varv där alla får säga liksom någonting välvalt. Och sen så tackar vi för idag. Så om vi går, börjar med dig Paula och sen Eija. Oj, ja, det var svårt att avsluta. Det här är ju en otroligt, vad som slår en när man lyssnar på Olivia och hennes team och alla andra i publiken, det är ju att den här liksom, utredningen känns ju som att den plötsligt tar in allt. Det blir väldigt stort och väldigt spretigt. Och det, jag är verkligen inte avundsjuk på att ha det här uppdraget att försöka avgränsa vad som faktiskt ska göras här. Men om man kommer tillbaka till den här kärnfrågorna om kommunernas medicinska kompetens. Och liksom, det är ändå det som för mig också framstår som ganska motstridigt och komplicerat skrivet i direktiven. Det känns som att regeringen inte riktigt kan bestämma sig för om de tycker att kommunerna ska kunna anställa läkare eller inte. Det finns både skrivningar som pekar på att man vill ge kommunerna den möjligheten. Det skrivs att det behövs. Å andra sidan så står det någonting annat om att man inte ska ändra huvudmannagränserna. Och det är ju ganska motstridigt. Så jag är liksom fortfarande lite så här, jag förstår inte riktigt, så här, har den här utredningen mandat att föreslå detta eller inte? Och vågar man göra det? För det känns som att det finns ett motstånd åtminstone från regionerna och kanske även kommunerna. Men är det ändå så att regeringen vill det? Så här är fortfarande en sån här luddighet för mig. Ja, det blir en fråga för Olivia helt enkelt. Ja. Eija, du är inte sugen på att anställa läkare om jag förstår saken? Nej, får vi samskapa, får vi samarbeta, får vi tydliggöra roller? Och jag tror på medicinsk ansvarig läkare och MAS tillsammans som kan stötta oss på bästa sätt att klara av ett kvalificerat vård, omsorg och stöduppdrag. Och med en MAR som ändå också stöttar verksamhetschefen i det rehabiliterande synsättet och det arbetet. Så att jag ser fram emot fortsättningen. Tack. Elisabeth, vad har du för förhoppningar på utredningen? Nej, men alltså jag tänker att, eller hoppas att det framöver kan bli mer personcentrerat. Det jag var inne på tidigare och pratade om personer med funktionsnedsättningar. Man måste se verkligen alla individer utifrån deras förutsättningar och deras möjligheter och hur deras liv har varit. Men för att klara det så måste man också ha en mycket högre kompetens än vad som finns idag. Och det tror jag både när det gäller omsorgspersonalen och hemtjänsten och också väldigt kvalificerad medicinsk personal. Det hoppas jag på, men hur det kommer att bli, det får vi väl se. Ja. Martin, du får faktiskt sista ordet. Ja, okej. Nej, men jag tänker att man ska inte förvänta sig att den här lagstiftningen löser alla problem, utan det här är något vi kommer behöva arbeta med över lång tid. För det är komplext och svårt, och det gör också att jag tror man ska hålla sig väldigt, väldigt avvaktande till alla som anser sig ha självklara och enkla svar på de här frågorna ska lösas. För det enda man vet är att de svaren kommer inte att lösa de här utmaningarna. Tack. Tack så jättemycket. Tack så mycket Olivia och Louise för att ni var med oss här idag. Tack Martin, Eija, Paula och Elisabeth. Och stort tack från oss från SNS att ni var här idag och att ni följde oss på distans. Så välkomna tillbaka och vi kommer återkomma till de här frågorna framöver. Tack.